Hur styr man hälso- och sjukvård? Och hur kan vi skapa jämlik hälsa, både på samhällsnivå men också globalt? Hur kan vi jobba med en teknikdriven förändring så att hälso- och sjukvården också blir personcentrerad? Idag så tittar vi mycket på det här med digitalisering och AI, men också hur man kan jobba med vårdinnovation. Till exempel inom ortopedin så är man väldigt bra på den tekniska kunskapen, att man kan det här med kirurgi, man kan utföra en operation väldigt väl. Men tittar vi då på det här med aseptisk teknik och vårdhygien, så kan det vara som så här att det som händer med patienten efter en operation, att det här med vårdinfektioner, att det är den typen av svåra komplikationer som man behöver jobba med. Framåt så kommer vi till att titta på till exempel primärvården, och när primärvården också har att samarbeta med andra aktörer än den traditionella hälso- och sjukvården som kan leverera olika typer av tjänster, till exempel när det gäller förebyggande vård. Sedan kommer vi jobba med det här med digitaliserings- och AI-frågorna. Hur slår det mot vårdprofessionerna? Påverkar det hela professionsarbetet och samarbetet mellan professionerna? Och på vilket sätt gör det det? Hur kan vi förstå det bättre?